Idag var det till och med mörkt när vår klocka ringde klockan 7. Men vi ska ju på utflykten idag. Vi behöver vara där lite innan klockan 9. Så nu så ska vi gå och äta en stor frukost så att vi håller oss mätta. Hej Misen. Ja, god morgon. Hej då. Dagens frukost. Croissant med bullar. Äggröra. Där är Sebbes. Jag väntar bara på att du ska pressa färdigt juicen. För jag vill ha juice till. Tyvärr var juicemaskinen sönder. Jag har tagit en banan i alla fall. Så vi tänkte vi ska ha med oss på den lilla resan. Är du nervös? Oj. Nej. Nej. Jag är nervös. Jag är rädd för båtturen. Det kommer gå jättebra. Och jag kommer hålla dig handen en tid. Båten här och det är nu man önskar att man hade poppat ett helt paket av Atarax. Här är så här glas i botten så att man kan se ner. Det går faktiskt bra att åka båten för att det går inte så snabbt. Vi tycker mest bara synd om sjöfararna. För jag tror det andra blir roligare när vi ska åka och kolla på de andra sakerna. Nu ska vi åka igenom den här grottan. Vid de här grottorna och det var skitkult. Alltså så här, jag försökte dyka ner liksom längre ner. Men alltså så här, vattnet är så himla salt så man bara flyter direkt upp och det tog liksom emot. Nu har
har vi gått av på den här sköldpaddsön. Och det är här sköldpaddarna lägger sina ägg. Så man kan se så här små bebis sköldpaddor som går ut i vattnet. Här var jättefint. Kolla så fint vattnet är. Här har de stängt av vissa sådana. Jag antar att det ligger ägg där i. Är det i de trägarna? Ja, i de trägarna. Jag tror att det ligger ägg där nere i sanden. Här kan man se hur det här har gått sköldpaddor. Färdiga med båtturen. Vi ska bara ta oss tillbaka till bussen igen som kör oss tillbaka till staden vi bor i. Typ utanför vårt hotell för den där grejen låg. Typ exakt där. Kolla så fint. Tack. Båtturen var inte helt 100% som vi trodde. Alltså, vi började ju såhär med att man skulle så här kolla på sköldpaddor. Och vi trodde ju typ att det skulle vara så här att båten liksom bara körde runt. Och att man såhär random kunde se sköldpaddor som simmade förbi i den här glass bottom. Och att man liksom kunde se när de åkte upp till ytan och tog luft liksom. Men nej, så var det inte. Utan det var typ så här att man jagade en sköldpadda fram tills den kom upp och skulle andas och då skulle alla titta på honom liksom. Och det kändes liksom inte helt okej. Men sen så åkte vi ut till de här klipporna och det var jättetrevligt och det var kul att bada där. En häftig upplevelse liksom. Sen så stannade vi på den här Turtle Island och det var också så här konstigt för det är liksom, alltså det var ett naturreservat. Och det var ju såhär avstängt för att det är där sköldpaddorna lägger sina ägg. Och där de kläcks och sen där de går ut i havet liksom. Men där hade de såhär båtar som låg till som bara sålde mat och sånt där. Liksom jättekonstigt att det inte är förbjudet egentligen. Och såhär, alltså jag fattar inte varför man åker dit där om man inte är intresserad av att typ kolla på sköldpaddor och kolla på naturen. Alltså folk åkte bara dit där för att lägga sig och sola. Jättekonstigt tycker jag. Och så här att man märker verkligen att folk inte har någon som helst respekt för djur och natur. Bara så att slänga och skräpa överallt liksom det var i ett naturreservat. Och de sa klart och tydligt att där var massa sköldpaddor och grejer och så slänger folk skit på marken. Jag blev så jävla arg. Men utöver det så var det liksom jättefint. Det var jättefint att bada. Det var faktiskt varmt i vattnet och jag snorklade ju. Och det var ganska mycket fiskar. Så det var trevligt. Vi såg ingen sköldpadda som togs ut till vattnet i alla fall. Bebissköldpadda. Men ja, det var jättefint ändå. Så det var både jättetrevlig tur och lite mindre trevligt liksom. Det var också så spännande. Hon sa så att eftersom det var ett naturreservat när vi körde runt så här och skulle kolla på sköldpaddorna att man fick inte lov att bada i vattnet, det var förbjudet. Men de får lov att köra båtar där, hur många som helst. Känns som att en båt gör större skada än att en människa simmar där. Så här jättekonstiga regler. Jag tycker ju att de borde alltså
Grekland borde ju förbjuda att ens få lov att köra där. Man borde ju bara låta sköldpaddorna vara där. Men vi har duschat av oss nu i alla fall. Det tog lite tid att reda ut håret. För det blev ju så himla knutigt och jävligt när man har badat i saltvatten. Men vi har lite små grejer som vi ska göra. Vi ska packa ihop våra väskor för vi åker hem imorgon. Vi har några presenter vi ska köpa. Sen ska vi äta middag och sen gå runt lite. Njuta av sista dagen innan imorgon, för vi åker ju hem på förmiddagen. Så vi kommer hinna äta frukost och sen så ska vi bara vänta på transferbussen och åka hem. Och det ska bli jätteskönt att åka hem, det tycker vi båda. Det har varit kul att åka hit här, men det ska bli jätteskönt att komma hem. Vi ska direkt köra och hämta katterna och vi saknar dem jättemycket. Vi har varit utan dem länge för att vi fick lämna dem några dagar innan vi åkte. Så det var länge sedan vi träffade Selma och Siri, så det ska bli jättekul. Vi ska bara snabbt in här i affären och köpa lite presenter. Fy fan, det är bara 0,25. Här är vinet som vi tänkte köpa. Som är liksom gjort här på Sakyntus. Så vi tänkte typ den här kanske. Vad var detta? Det var vitt vin. Vi åt ju ingen lunch idag, så vi gick inom snacksbaren, tog en drink och var sån sån här. Jag ska packa ner det vi köpte också sen, men jag måste bara vänta på att handdukarna där ute ska torka mer, för jag tänkte jag ska linda in flaskorna i handdukarna så att de inte går sönder. Även kanske lägga dem i en påse. Men vi köpte olivolja som är producerad här på Sakyntus. Det är tydligen nu när vi åkte på den touren så sa hon det att de lever mest på turismen. Men sen efter det så var det olivproduktion och mest då olivolja. Och sen även vin som de måste göra. Så vi tänkte till Sebbes mamma för att våra katter har ju bott där nu när vi har varit iväg. Plus att hon körde oss till Hyllie när vi skulle åka. Så som ett litet tack, så olivolja. Och sen så köpte vi vin som också är producerat här på Sakyntus. Flaskan är jättefin. Jag tyckte den här var jättefin. Det är små sköldpaddor här. Sweet red wine. Sen så köpte vi en andra flaska som jag tänkte att vi ska ge till Tilla, för att hon är ju väldigt vinintresserad. Jag tror inte hon gillar söta röda viner, men hon kan få testa den ändå. Det är en liten stund tills det är mat. Vi blir skithungriga nu också, för som jag sa, vi åt ju ingen lunch. Så som tur är har ju lite så snacks som man kan ta och sen lite såhär bara innan middagen. Jag är faktiskt jättehungrig även fast jag åt den här mackan. Men jag håller på att ladda min mobil också så att den är laddad till senare. Så att jag kan filma. Jag har fått filma mycket med min mobil denna veckan för att den är lättare att ta med sig och sånt här. Och man ser mer. Och sen så behöver vi bara packa väskorna lite mer. Så att typ nästan allting är packat, så vi bara behöver ta det vi ska använda imorgon och lägga ner snabbt. Jag får mig att det var utcheckning klockan 11. Så då behöver vi ju lämna rummet och sånt. Imorgon kommer jag inte vlogga någonting, för vi ska ju bara åka hem. Och när vi kommer till Danmark ska vi bara ta tåget till Trelleborg, hämta vår bil. Och sen ska vi köra till Osby och hämta katterna. Och sen ska vi köra till Helsingborg. Och sen är vi hemma. Och det är inte så kul att se på. Så det här blir faktiskt sista vloggen för den här resan. Inte de här resorna, vi har bara varit på en resa. Sista gången vi går till maten nu.
going with first number. Are you ready, ladies and gentlemen, for bingo game? Okay, check your tickets carefully because we're going. Let's go, DJ. First number tonight. Nu är lite nerpackat. Jag har lagt all smutstvätt i plastpåsar. Sen ska det bara ner. Men det känns typ som att vi har mindre med oss hem än när vi kom hit. Och då har vi ändå handlat saker. Men det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Tack så jättemycket till er som har tittat på alla resevloggarna. Jag hoppas att ni har tyckt om dem. Vi ses igen som vanligt i mina vanliga vloggar. Ni får ha det så jättebra. Hejdå!